Du behöver inte knäppa en hållen löst. Ja, du får göra som du. Vad tycker du? Vill du ha en... Tycker du känns bra? Not so big here. Den inte. Är lite för stor. Ja, men då testar du den. Nu ska jag hålla tyst, så får du bestämma själv. Men det avgör du vad du tycker känns bäst på armen. This is XL. Have you more large? Jag vill ha ett läderband eftersom jag tar ju aldrig av klockan. Så jag använder ju den i jobbet också när jag mjölkar och sånt. Och använder jag detta och jag får en smäll med en ko här så åker bandet direkt. The, my friend here working is with the farmer sometime. The cow take him's watch sometime. So you mean this is better for the cow? I think this is better for cow, not this. Okay. Tycker du att det är din stil så köper du den? Den är lilla fin. Tycker du? Ja, den är lilla snygg. Bra. Frågan vad han ska ha för den. How much you take for this watch? So the price for that one is 690 Swiss francs. So about 570 euro. Ta 5 gånger 7 är 350 000. Kan det stämma? Nej, nu räknar du helt fel. It's good 5,000 crown. Det kan inte stämma. 565 euro. Ta det gånger 7,50 säger vi. 43 000. No, it's not an expensive watch. It's not expensive watch. No. Den kostar alltså 43 300 svenska kronor. So 5,000 crowns. Ja. Ja, då blir det 5,000. Han sa ju 44 innan. Nej, jag köper ingen klocka idag. Inte? Nej. Varför inte det? Nej, jag har en klocka här. Det räcker. Men där har du en väldigt fin klocka, ska du veta, Morgan. Nej, jag är inte intresserad.